Ja, välkommen. Tackar. Hej alla glada människor. Hej, välkommen. Vad länge sedan. Vad har vi sedan? Båda har tagit en plats i det här. Ja, god morgon kära vänner. Nu är vi äntligen på resa till Karlstad, i Skärstad. Och vädret är ju med oss. Resan beräknas ta ungefär en timme. Och när vi kommer fram där till museet som är ett gammalt lokstall så ska vi få kaffe. Och där möter våran ordförande, eller Skärstad hembygdsförenings ordförande, Lars-Göran Johansson oss. Vi får hoppas att alla får en trevlig dag. Välkomna! För att vi ska komma in lite extra till Småland så har vi med oss en liten kort, vad vi kan kalla för tipspromenad med några enkla frågor. Och ja, vi delar ut de här bladen nu. Men vi samlar väl inte in dem förrän vi åker hem. Då har vi en liten fin vinst till den som kan mest. Ska vi se fram emot att komma till det här museet. Och sen har vi det gamla kruthuset. Som var då för vapenfabriken och här. Hade de sina krut och där finns nu en kaffeservering som heter Kroatorpet. Och ni som har varit med textilen, där låg ju gamla Junex fabriker vid sidan om också. Och detta området som vi passerar här nu, det är alltså Norrängen i Husqvarna. Och nu så ska vi svänga av här in på den gamla riksetta. Så är vi snart framme. Tack ska ni ha! Välkomna till Skärstad av min orden. Jättetrevligt att det kommer folk, främmat folk hit. Alla har väl inte vatten, någon har väl vatten. Välkomna hit, vi börjar med kaffe så ska jag berätta lite om det här. Jag har hjälp här utom min kassör i hembygdsföreningen. Sen tog jag med mig min fru med. Det är ju det som bestämmer. Det var konstigt om du sa det. Ja. Alltså,
Föreningen bildade ju 61 år. Sen gick det något år. Då ringer Munksjö bolag som äger ett gammalt lok. Loket har gått här på Gripenbergsbanan från 1893 eller 95 gick det. Och det skulle till Gripenberg men kom aldrig att bli reda. För det gick tog pengar slut. Sen blev det konkurs på detta. Och det sista loket som gick drog där, det var hette Nian. Och Nian kom till Aspabruk och gick det några år. Sen i slutet på 50-talet så ställde in Nian i ett låtskjut i Nässjö. När man har bildat hembygdsföreningen så ringer man på bolag och säger att bygger ni ett museum i Skärsta så får ni hem loket. Och de tackade ja, körde hem loket och ställde det där. Det syns inget nu men det stod där i alla fall. Sen började de bygga museet på loket. Ni har kaffeservering då när ni är öppet på sommarna här? Ja, men så har vi lite underhållning. Mm. Mm. Vi hade ett gäng häromdagen, är det 3 veckor sedan? Ja, 1 maj var det. Ja, Citra-gänget från Aneby. Vi var 8-9 som spelade Citra och sjöng och det var alla de bitarna andra vi hörde. Han jagade ihop Ivarsson. Det var det som jagade. Jo, det här jagade ihop Ivarsson och när de var döda bägge två hittade de tågbolag upp i skogen. Två bögade hör och avbröt att spetsklart är tomt. Det är inga trampor och bra. Bara till Viva. Du syr på den på hembygdsfesten. Det säger han går lika bra som den är. Den vi fick en av har varit över 100 år idag. Och det var hennes mor som var sömmerska. Kan du fan inte minst lite en sån sömmerska? Han är så vacker. Så... Svinger över huset. Ja, det är tyska. Det var lite finare än huskåren för mig. Jag sa att det var lite hus. Mycket imponerande. Och sen att den här lokalen som de har då sen, den är ju faktiskt 50 år gammal. Den exponerar ju alla samlingar väldigt fint, det får jag ju säga. Det känns väldigt, att man tar väldigt väl tillvara på saker och ting som kommer in också. Det är Stenavan. Det är Stenavan. Amen. Jag vet att du kunde vänta när du vet på att skina fast stenen, sen välter du av. Det är den som händer tidigare. Trädjup. Nyodlingsvagn då. Bortforsliga stubbar och stenar i odlingar. Odling av ny åkermark, vagnen och tillverkning används i Käppistad, Östrum Skärsjös, början av 1800-talet till 1920. Och så var vi hemma med anfallen en släpare och lade på stenen. Det är lite punktering på bakdäcket. Det är inte den där stenen, stenmannen. Detta var inpackat i det huset för allting du förstod tråd på. Ja, det har vi vissa år. Ja, inte en gång om året. Ja, det gick ju ner, sen satt ju hjulen där borta. Det kallas långrock i alla fall, det vet jag. Vad gjorde man med det, sa du? Ja, det vävde väl något eller spann, men jag kan inte säga vad det gjorde. Vad är det för någonting? Nej. Jo, man tänker efter. En glasmaskin. Kan du visa hur den fungerar en gång till så där som du lyfter upp? Och så berätta lite om det där, vad de har i sig med saltet och...
Där har du grädden. Sen har du is och salt där runt. Jaha, det blir köld. Ja, visst. Kylmass. Det blir som 10-12 grader blir det kallt. Men detta kunde vara på 40-talet, men använde en sån. Jaha. Jag tänkte berätta att Kaxholmen här som ligger nere, det var ju en storstad förr. Två affärer, spiseriaffärer, charkuteriaffär, café, skomakare som var frisör med. Det var målarfirma, det var kvarn, det var såg, det var brandstation, fyra stora industrier. Idag är det inte mycket kvar och det. Där kyrkan ligger, det var en affär. De hette Herbert Svenssons affär. Nu har de rivit alltihopa och byggt ett nytt församlingshem för 11 miljoner. Går det hem alltså fjällen? Vart ska vi? Vart ska vi? Ja, vi ska längre fram. Vi ska upp på kyrkan där borta sen. Ja, det är väl avverkning antagligen av Holmens bruk. Kommer vi in i tidningen imorgon? Ja. I tidningen imorgon sa inte det. Vi är på vandring. Kommer det med i nästa hembygdsfilm? Vi vandrar ju alltid nu. Ja, det var det. Kortläsarna går sist. Ja, så det går det. Jag tar det. Jag gör det ändå, det är skit.
Jaha, ska jag ta och berätta lite om var vi är någonstans? Vi är mitt i skogen och märker för vilket håll ni kommer upp på så kommer ni ut i någon väg. Från knappt halv mil på det hållet. Och så du går på det hållet får du simma över Ramsjön och det är knappt en halv mil där med. Men det ligger några gårdar här, Ranstorp, redan lite ställt mitt. Nilsatorpet, vad heter det? Och sen har det legat ett ställe uppe här uppe som heter Höjden. Sen har det legat torp överallt. Hängnen. Första gången jag var här, det måste varit, jag tror det var 55, 54 eller 55, vi var ute och sprang. Vi var ett gäng och kom här uppe i backen. Jag har aldrig varit där. Men när jag kom ner här så satt Per i hängnen här. Då visste jag en aning om var jag var. Vägen byggdes ju på 60-talet. Innan dess så var det bara en barrstig 3,5 km ut. Hanna hette mamman och Kalle hette pappan. Och sex barn och farfar levde med. Till 1932 dog farfaren. Då var det 9 personer här. Men när Viola, äldsta flickan, var 3 år så gav de bort henne för de hade inte råd att behålla alla barnen. Och Viola är den enda som lever idag. Hon är 97 år och bor på ett hem i Huskvarna. Pappan dog 42. Per och Erik var de sista som kvar här som blev bekanta. Jag besökte väl dem minst var 14 idag, men ibland varenda vecka. Det var lagom en halv mil hit, springa och prata med dem och så springa hem. Det var kvällsträningen. Det var ju vid skogen, vid massa, det är ingen. Han var ju med, vi hade snickat som var med. Då säger hon så här att sist att det här tar jag hand om, det här rummet. Jag gjorde inget i alla fall. Sen efter 10 dagar så fick jag brev från henne. Då har hon föreslagit att en målare från Gotland skulle komma hit och titta på så hönshus och laggården. Så har vi smejan där borta. Pappa smidde ju så allt han kunde. Där han inte åkte till några hammar och gör. Men går ni bort och tittar på smejan så går runt och tittar på skorstenen. Den var ju helt nedriven. Och det är ett byggnadsverk. Det tog 10 dagar för 2 man att få upp det. Men pappa måste varit en väldigt... Han var ju geni. Geni. Vi står där inne och bygger en fjol. Ni ser det är en arm jämte huvudbänken. Så han hade finikalycka som han sa, en fotogenlampa så han kunde föra över den där han stod och arbetade. Men det var så, de var så korta. De var ja, de var ju... Det är många smålänningar som är bara runt. Ja. Jag har träffat dig för Värnamo trakten. Ja. Jag är lite svettiga här nere. Ja. Du är så himla svettig. Vid hemma ligger det ett torp som heter Långängen. Just det, man är inte så. Fiolerna. Som lever så mycket. Jag har inte sett att alla fattar någon för det. Det var så väldigt värt. Är det Per tror som var det de tror du? Ja, det är det. Ja. Men om det är Per eller Erik han nu. Nu syns ju nästan att mys på. De här var väl vackert. Det är det de. Det är en Per här och Erik där och det är tvärtom. Ja. Ja, de måste öppna. Ja, nu ser. Det var fint i samma små fönster. Ja. Ska bli korvar. Det ska vara men de kallar det för annat. Det fanns ju en botanist där. Vad heter han? Det är ju det året, men jag ser ut på två. Jag tänkte att det är de här gamla. Nej. Nej, det är man måste repetera det varje år, tycker jag. Ja, lite mer. Men sen glömmer man ordet nästan. Ja, det finns lättur och loka och must och här finns att lättur. Ja. Ja.
Detta Skärsta. Så jag tycker vi tar upp en applåd. Där uppe som har stått för hela servicen också. Och där har så vi... mycket, och så ska du få, om du väntar lite, ska du få något mer? Det blir nog en stor kram då. Kan jag inte köra traktor än? Ja. Du har alltså fått en, vi har ju en fin kyrka i våran socken, Södra Vind, och där vi har vårt namn efter. Och där finns en liten dokumentation om den kyrkan där i. Ja. Som jag hoppas vi får glädje utav. Och ni är välkomna till Södra Vind. Ja. Ja. Telefonnummer har du? Så har du Gunnar och Ingrid. Ja, de har skrivit hemma. Ja. Jättetrevligt att ha ni här i alla fall. För jag säger, det är ju chansen att vi ska få umgås och få nya vänner inom hembygdsrörelsen. Och det är att vi umgås på ett sätt som är... Rakt ner här så är den tredje lille pölen. Ja, det är en jordkots. Ja, den där. Ja. Och här har vi den gamla stationshuset. Här till vänster. Ja. Och här då är den lilla stoppsignal också. Och här är en fantastisk utsikt om man vill gå i det lilla lusthuset som är till höger där uppe. Och då är det lämpligast att stanna på nästa sida, för det är en bro över det. Nu är vi på en tunnel nästan. Tåget slutar nå här. Vilka färger där uppe. Är det guldregn där som är? Innan, så de visste vad de skulle ta ut oss på. Och sen har de genomfört det här nu med hela den här gruppen. Jag tycker vi tar en jätteapplåd. Som sagt var, ett stort tack till er, och ni har ett oerhört förtroendekapital för att fortsätta ordna det här nästa år. Eller ja, det kanske blir redan tidigare. Ett julmarknad? Ja, det var någonting som